gillar mitt jobb, för det är självständigt och ger mer erfarenhet till mig om livet. Jag älskar mitt arbete bara för att jag har tid att ge en och samma person. Jag älskar mitt jobb och får hjälpa människor till ett bättre liv i vardagen. Jag gillar arbetstiderna när jag jobbar. Jag kan jobba väldigt intensivt, korta perioder och vara ledig väldigt mycket däremellan. Bli en av oss.